Sitter du fast nu? Sitter du fast? Hello queens and kings of los interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com med ett litet vloggavsnitt om du så vill, med anledning av att jag har passerat 2000 prenumeranter på YouTube. Det är tack, tack, tack. Alltså min lilla kanal där fokus ligger på att lägga upp röstprov, prata om mitt ganska udda yrke, köra Eurotruck och prata om självkänsla, självförtroende, livet, universum, nätkärlek. Alltså, att nå 2000 med mitt smala ämne, det är, jag kan knappt fatta att det är sant, och jag är jättetacksam. Med det sagt så har jag diskuterat det här med några utav er, men jag vill ta det med majoriteten utav mina followers, och jag vill ta det med dig. I ett svagt ögonblick när jag passerade 1,500 prenumeranter i somras, så sa jag att om jag passerar 2,000 prenumeranter innan nyår, då ska jag spela Slenderman, det lovar jag. Jag trodde ju aldrig att jag skulle passera 2,000 prenumeranter innan nyår, men nu har jag gjort det. Och jag har ställt en fråga till dig, om du vill att jag faktiskt spelar Slenderman eller om vi gör någonting annat. Och mitt förslag var att spela Eurotruck under 3 timmar och att annonsera det långt i förväg, så att vi kunde samla så många av mina followers som möjligt, sitta och chatta tillsammans, ha en liten tidig julfika kanske, eller bara en vanlig fika, och sitta och prata och mysa och njuta av en let's play där vi liksom är så många som möjligt, helt enkelt. Jag ställde frågan online och bad om svar och feedback, och det har varit ganska mixat. Vissa vill att jag håller mitt ord, och jag vill verkligen påpeka det, att jag hoppas du inte blir allt för besviken om jag bryter mitt ord, för att det var en men jag ska motivera varför i så fall. Men jag frågade, vill du att jag kör Slenderman eller vill du att jag gör den här fikan? Och det verkar som att majoriteten utav er vill att jag gör en let's play och samlar ihop followers istället. Och jag tänker göra precis det. Och här är varför. Idén att spela Slenderman, ett spel som är ett skräckspel, och jag som hatar skräckspel, kom liksom ur en bara sån där spontan tanke. Jag trodde aldrig att det skulle ske överhuvudtaget. Och jag tror inte att jag har fått fler followers på den idén heller. Däremot så tycker jag idén med en fika och Eurotruck i 3 timmar är mycket mysigare. Och anledningen är att, alltså, min kanal är liten, den har aldrig och kommer aldrig försöka göra videos för att bli stor. Det här kommer aldrig bli ett yrke för mig. Det kommer bli en sidogrej där jag berättar om vad jag håller på med. Och där jag lägger upp saker som jag tycker fattas på YouTube. Det handlar inte om att följa i alla andras fotspår, utan att öppna upp mina kreativa kanaler och se vad kan jag hitta på här? Vad kan jag göra som är annorlunda? Det är idén med min YouTube-kanal. Och när jag lägger in den här Slenderman-idén i det, så känns det som att det är så gjort. Förstår du vad jag menar? Jag är absolut inte ensam om att sitta och spela skräckspel och skrika. Och det känns så bara. Det känns inte kul. Det känns inte tillräckligt nyskapande på det sättet som jag. På det sättet som jag använder min kanal. Då känns det bättre att samla ihop followers, så många av de här 2000 som möjligt, och sitta och fika, prata nätkärlek, prata om livet och göra dumma röster. Det känns mer i linje med vad jag vill göra på min kanal. Och därför kommer jag göra precis det. Jag hoppas verkligen inte att du känner att jag sviker ett löfte, utan jag försöker härmed förklara varför jag gör det och varför jag väljer att göra någonting annorlunda för att fira 2000 prenumeranter. Och jag hoppas det känns okej. Och jag hoppas att du hänger med, för jag ska köra den här streamen ganska snart, nämligen nu på lördag den 21 november klockan 10-13 kör jag live Eurotruck Simulator i 3 timmar. Det kan ju bli så att om vi efter 1,5 timme känner nej, vi byter spel, så kanske jag gör det. Men huvudsaken är Eurotruck Simulator, fika
Och jag skulle tycka att det var så roligt om så många followers som möjligt kunde joina och sitta och snacka och vet, kanske lära känna varandra och bara prata, utbyta en skön lördag tillsammans. Och igen, jag hoppas att du inte känner dig allt för besviken på att jag skiter i Slenderman-delen. För att det är så här, jag kommer köpa ett spel som jag inte vill ha, göra en sak jag inte tycker om. Och så kommer jag göra en kort video och sen är det över. Jag känner inte att det ger någonting överhuvudtaget. Då ger den här Eurotruck-fikan mycket, mycket mer. För då får jag en chans att sitta ner länge, spela ett spel som jag vet många tycker om att se. Men framförallt får en chans att interagera med dig. Sitta och prata och du vet, ha en mysig lördag helt enkelt. Tack så mycket för att du kollade. Prenumerera så missar du inte när jag kör igång min stream. Och sätt en påminnelse i kalendern redan nu. Den 21 november, nu på lördag, klockan 10-13 blir det livestream. Hoppas vi ses. Tack så mycket för att du tittar och ta hand om det. Nätkärlek. Tjong!